hälsa alla välkomna till presskonferensen efter matchen mellan Södra och Örebro. Jag pratade precis med Christian här före och vi sa att ordet lättnad är ett sånt ord som sammanfattar kanske båda lagens känslor just nu. Men vi gör som vi brukar. Kan du få säga er syn på matchen och läget och sen så går vi över till Oskar därefter. Så varsågod. Tack så mycket. Alltid trevligt att vara här på Stadsparksvallen. Ja, en match med en väldigt speciell fotbollsmatch. Karaktären in i matchen med betydelsen för båda lagen. Ett domarbyte på det och ett avbrott och ett brandlarm lite efter det och 15 minuter på parkeringen för spel. Det är en fotbollsmatch på många olika dimensioner som har gått av stapeln idag. Men om man ska gå till fotbollen så är våra första 10 minuter, vilket jag var rädd för, är ju för passiva. Vi är på rätt ställen, men vi är ju passiva i våra positioner och låter i, så det har bollen egentligen överallt, vilket vi inte vill. Sen tar vi oss och äter oss in i matchen. Och slutet första halvlek tycker jag vi är bättre. Det är vad vi får. Skapa någon chans, i något skott, framförallt Noels chans på slutet som dyker upp lite från ingenstans, men ändå är ju ett superläge som vi inte lyckas göra mål på. Och sen kommer den här pausen andra halvlek som är ju svår att hantera. Det enda som förväntar med det är att vi får ju det blir ju inte ett försprång, utan matchen kommer efter den som är i Stockholm, vilket såklart var bra för oss alla och för den informationen. Sen, jag tycker egentligen inte spelmässigt vi släpper till mer än en målchans på hela matchen och den. Det är inte den de gör mål på, för att där är vi i spel. Det är en fast situation där vi kommer helt fel. I försvarsspelet, i vårt etablerade försvarsspel, när vi gör som vi ska i spelet, så släpper vi inte till någonting. Men tyvärr hamnar vi fel efter en fast och tappar bort ytan helt för att Samuel har markerat på första. Då gör de 1-0. Sen är det starkt av oss att komma hit. Vi skulle ha ett kryss. Vi fick ett kryss. Den poängen vi behövde, vi slutar på 37 poäng. Det är som du sa en enorm lättnad. Såklart spelarna har spelat med kniven mot strupen, ett enormt tryck på sig i flera veckor. Vi har haft chansen och bommat den och sen kommer allt ner till den här matchen och vi löser det vi är här för att lösa. Det är jag stolt över och jag är glad för spelarnas skull och de åker hit och gör det som krävdes. Så det är allt som betyder någonting idag egentligen. Så att, vi är, som du sa, lättade över resultatet och därmed så stänger vi denna säsongen, vilket vi hoppades på idag. Har du några frågor där, Christian? Då tackar vi för den summeringen och också stort grattis till att finnas med i Superettan nästa år utan att behöva kvala. Oscar, congrats to the point and to be in Superettan for the next season too. And what are your words about the game? The first half has going more or less in the way that we expect, with Örebro so compact, trying to avoid us to play between lines easy, and also in the back space. I believe we had more control of the game, but we could have more game between lines, more game in crosses, more game in the back space. We were a little bit nervous in this first half. Then the second half, we spoke in the half time and also in the break that we had in the minute 47 to be calm, to don't be stressed, and keep on going, trying to fix some problems that we had to play more in attack. And then we did it well. We improved a little bit. We score, and after to score, you know, everybody's trying to protect more the result. We lose the high press. They had more control, and then every single minute that was going forward, they were coming closer to our goal. So finally, they scored in the 91, I believe. Yeah, and yeah, was this. Any questions to Oscar? Då gör vi så att vi tackar de båda tränarna och gratulerar de båda lagen till fortsatt spel i Superettan och så önskar vi Örebro en trevlig resa här. Tack så mycket.